är nästa? Vi har kört Get Online Week här den här veckan. Och det är massvis med människor som har hjälpts åt att sätta ihop ett program. Nu ska vi prata om applikationer som jag tycker är värda att skaffa, som man använder i vardagen. Det där var ju bra, för vissa av apparna visste jag inte ens. Här har jag i alla fall Dropbox. Det är en favorit jag har. Det är alltså en molntjänst. Dropbox hade jag inte hört innan. Och sen den här Tink som man använder med någon ekonomiapp som beräknar utgifter. Och jag är ganska dålig på det där med budget. Så. Jag har stora kunskapsluckor vad det gäller allting som har med den nya datatekniken. Jag känner att jag hinner inte ens med. Yngre människor har mer kunskap än vad jag har då. Och för att kunna konkurrera på arbetsmarknaden också så känner jag att jag behöver känna till hur saker och ting hänger ihop och hur det fungerar. Och det kan jag få en bild av här. Ja, kan du klicka på den och skriva? Ja. Det har varit något nytt. Och man känner så här, vad jag ligger efter. Det känns inte bra faktiskt att ligga efter. Det känns som så här, det blir som en ångest att ligga efter. Det är jätteviktigt att vi fortsätter att dela med oss för att alla ska ha samma möjlighet. Att kunna det här, det är ju så här, jag tror för arbetslivet, det är ju bra att kunna. Det är ju som ett plus man har ju det. Så du kan hjälpa mig alltså? Jajamän, ska vi ordna ett mobilt bank-ID då kanske? Idag skaffar jag mobilt bank-ID för min bank. För många kan ju tycka det är så självklart, ja, men det är väl bara att skaffa ett bank-ID på sin egen dator hemma eller så. Men... Ja, men en del är kanske lite så att de behöver en liten push. Jag säger till mig själv, jag tar i mitt egna tempo och så lär mig det. Man kan inte lära sig någonting för snabbt eller man kanske behöver ge det lite tid. Hur viktig är en sån här mobilisering som det är den här veckan i hela Europa ju, med Get Online Week? Hur viktigt tycker du att den är? Jag tror det är väldigt viktigt eftersom det är en demokratifråga verkligen. Att alla måste kunna hantera sånt här. Någonting som vi vet att väldigt många vill lära sig, videoredigering. Jag har gjort en rolig film. Det ska se ut som att jag äter ett papper. Och sen i baklänges i ett videoredigeringsprogram som vår lärare Pelle hjälper oss med. Så blev det som att det blev baklänges att i pappret. Istället för att äta upp det så ser det ut som att jag spottar ut och sätter ihop det till lagat papper. Och min kompis Emily. Jag drack vatten ur luften. Den här veckan med Get Online, det är toppen. För det är då som människor tar sig tid. De ideella krafterna kan samlas kring en vecka. Och om jag har den hashtaggen GOV14, då är det någon som tittar på det någonstans. Känslan av att det gör 80 andra som gör det. Ja, jag blir stärkt och tänker att det här var verkligen värt det. Tryck på det där, Hur känns det här med det här digitala samhället? Med tanke på åldern så här så är det inte helt lätt om jag säger så. Vad är det som är svårt då? Att minnas. De vill ha hjälp med att ta del av allting som de hör. Oftast kanske på, du kan läsa mer om det här på Facebook eller på Twitter eller på internet eller gå in på den här sidan. Det här med www. Kan du surfa på den? Nej. Några stycken, de har inte gått i pension men kanske runt 45. De kanske har jobbat väldigt hårt med kroppen hela livet. Och sen så har de blivit arbetslösa och sen ska de söka jobb och sen har de fått en e-postadress. Men inte så mycket mer än det. Det är någon form av rävsax, eller hur? Ja, det är det. Så man måste ändå klara sig igenom. Ja, visst. Det måste man ju. Och sen om man ska ge sig på något nytt, man kan ju bli vansinnig och vill kasta ut grejerna. Det kan vara Arbetsförmedlingen eller bankerna eller Försäkringskassan, Migrationsverket, sådana saker. Och då är det oftast en sida man ska gå till. Skriva några blanketter. Och kan man inte, har man aldrig ens hållit i en mus eller skrivit på ett tangentbord så är det ju svårt. Jag har haft
ja, missbruk också kan vara en sån sak som jag också haft. Personer som har väl det bra nu, men det märks att de har haft det tufft förut. Och då har de också missat jättemycket. Nu på väg till Örebro. Vi bygger en relation mellan yngre och äldre. Där har du ju mina dockor och mig. Det är jag där. Ja. Vi visade henne att hennes bilder var också med på internet. Så hon blev jätteglad. Ja, och det fanns olika bilder på hennes dockor. Du ser glad ut när du får se bilderna. Ja, det var jätteroligt att se dem igen. Det var det. Ja, det är jätteroligt att se det. Jätteroligt. Jag behöver ha något att göra när jag sitter här. Det känns jättebra att kunna hjälpa dem. Det tycker jag. Jag tycker också att det känns jättebra att hjälpa dem. Jag fick liksom tänka så här att jag måste vara glad till exempel. Ha ett leende i ansiktet. Och svara kort på frågorna så att de inte blir trötta. Vill du lära dig? Jag vill. Vad vill du lära dig? Tåg. Tub. Ja. Okej. Okay. Det är bara en flicka. Hör du nu? Känner du igen rösten? Det var väldigt spännande liksom att vara med dem hela tiden och lära dem och samtidigt få lärande i. Alltså, de skickar tillbaka det. Jag får lära mig någonting och de lär sig någonting. Som politiker, jag kan ju se vad vi kan göra från statligt håll, exempelvis satsa på bredbandsutbyggnad, vi kan ta fram bra offentliga e-tjänster, men till syvende och sist handlar det om det personliga, det mänskliga mötet, och där kommer ju sån här initiativ verkligen till sin rätt. Men utöver detta arrangemang så vet jag att det pågår en mängd arbete bland många entusiaster och engagerade människor att få fler digitala medborgare. Jag riktar ett stort tack till er alla.